härbret överfullt av individer vars livskapacitet toppat under gångna decennier. Sitt allt i förtrångna kassar, påsar, med halvsköns brott, ett liv snarare ändrat. På det att vi kan fortsätta. Att aldrig vara fri. Förutom någon gång under rusets inverkan. Min arm. Hope is the feeling that creates you true. Hope is the future. Me, everyone. Egenvärde för oss andra är något jag sällan känner. Alltid missbrukar än det ena, än det andra, som gör det mer oklart än annars.